I stort sett hela världen börjar med betyg tidigare än vad Sverige gör. Samtidigt har Sverige under ett par årtionden rasat i kunskapsresultat. Detta har varit utgångspunkten för den utredning som regeringen tillsatte i vintras efter PISA-resultaten som redovisades i december. Utredningen har letts av professor Martin Ingvar och den redovisar sina slutsatser idag. Den har överlämnats till mig och Martin Ingvar kommer själv nu att gå igenom de analyser och resonemang som gjorts i utredningen, de slutsatser som han drar. Och sen kommer jag att ge några kommentarer från regeringens sida hur vi ser på frågan. Och sen blir det möjligt att ställa frågor såklart både till oss gemensamt men också om någon vill göra det individuellt efteråt. Martin, ordet är ditt. Den här utredningen heter En bättre skolstart för alla. Bedömning och betyg för progression i lärandet. Utgångspunkten är att är helt enkelt att vi ser en kontinuerlig dropp i resultaten och vid olika typer av mätningar av skolan, hur man lyckas i skolan. Ett sådant är antalet elever som går ut utan godkända betyg utan betyg i ämnena svenska, matematik eller engelska. Det har ökat med 50% de sista 15 åren i en ganska rak och linjär kurva. Och vi ser ingen tydlig trendbrott i det som kommer. Andra internationella mätningar stöder detta. Och då hamnar vi i ett läge där allt fler inte så att säga lyckas med sin skolgång. Att inte lyckas med sin skolgång handlar om att man efter skolan har mycket svårare att etablera sig både på arbetsmarknaden och socialt. Det som vi ser är ju att särskilt allvarligt att grundläggande färdigheter, alltså inte kunskap utan färdigheten, läsförståelse, färdigheterna inom matematik, matematiska resonemang och sådana saker, att de faller och de faller rätt över hela linjen. Och det är ju särskilt allvarligt att det här med läsning och läsförståelse, att det börjar falla. Det finns utredningar som visar hur man tappar. Hur elever som inte läser bra också får det omöjligt att, så att säga, klara de andra ämnena i skolan. Man får aldrig chansen att lyckas i sina egna ögon. Om man inte når målen, då hamnar man längre från arbetsmarknaden. Man har längre väg för att bli socialt etablerad. Och vi riskerar också att få en skola som framöver kommer förstärka skillnader på socioekonomisk grund. Vi vet redan idag att barn som kommer från hem med hög utbildningsnivå så att säga ofta lyckas bättre i skolan, men vi riskerar att få en förstärkning av den effekten istället för det som är skolans utjämningsuppdrag, nämligen att klara av det faktum att barn kommer från olika hem och har olika förutsättningar. Jag har alltså tittat på då begreppet bedömning och bedömningskultur. En av de viktigaste framgångsfaktorerna för en bra skola, det är en bedömning som sker i samverkan mellan elev och lärare där man bedömer var man står och man är helt på det klara med vart man ska nå med undervisningen. Det är en kvalificerad uppgift, den kräver kunskap, integritet och gemensamma begrepp och krav. Utvärderingar visar att de bedömningarna som vi gör idag i svensk skola, de varierar väldigt mycket kvalitet. Bland annat Skolinspektionen har tittat på detta. Och den skillnaden i kvalitet, det gör alltså att vi inte har ett likvärdigt system för bedömning i den svenska skolan. Vi har bra skolor som bedömer på ett bra sätt, har eleven med sig på ett bra sätt och föräldrarna med sig på ett bra sätt. Men vi har också tvärtom, och vi ser också att skillnaden när det gäller detta, de ökar inom skolor. Och sen ska man komma ihåg att bedömningar omfattar allt ifrån så att säga, den osynliga feedbacken från en lärare som ler när man har gjort läxan alternativt ser sur ut när man inte har gjort det, till
rent formella bedömningar hela vägen fram till skriftliga omdömen och betyg. Utgångspunkten är ju att en bra undervisning präglas av ambitiös målsättning, noggrann pedagogik för progression och bedömning av undervisningseffekter baserat på att man vet var man är. Insamlade data. Jag har en uppfattning om var vi är. Och utredningens tre deluppdrag, eller tre delförslag, de är samtliga lagda utifrån förhoppningen att fler ska nå målen med skolans arbete. Och sammantaget så talar vi därför i utredningen om att vi vill förstärka bedömningskulturen i skolan för att nå en bättre progression. Det första förslaget som läggs, det är ett förslag rörande bedömningsstöd. För när man bedömer så ska man ju bedöma det mot någon referens. Och då finns det ett instrument som heter bedömningsstöd. Det är i princip ett schema för vad man ska lära sig längs vägen. Sådana bedömningsscheman finns, de används i olika grad, men i de kommuner där man använder dem rätt över kommunen, där har man fått ett helt annat fokus på det gemensamma kollegiala samtalet och kvalitetsutvecklingen rakt över i kommunen. Och därför så läggs förslaget om obligatorisk användning av de bedömningsstöd som Skolverket anvisar inom svenska och matematik. Möjligheten att tidigt identifiera behov av stödåtgärder och att sätta in åtgärder bedöms underlättas av användningen av bedömningsstöd. Skolinspektionen har visat att det är regel att insättande av åtgärder görs för sent. Det är regel att de görs sporadiskt och det är regel att de inte håller rätt kvalitet. Och därför är det viktigt att man då har ett formellt system som fångar upp detta så att skolledning, bland annat skolledning, kan följa upp det och givetvis även Skolinspektionen. Ett gemensamt bedömningsstöd ger också ett gemensamt språk. Det har bland annat påpekats av Barbro Westholm som har bedömt det här med läsförståelse, där hon påvisade i sin avhandling ganska snyggt att användningen utav bedömning eller bedömning som sådan, man saknade ett gemensamt kollegialt språk. Men genom att man har bedömningsstöd, då får man en begrepp, en begreppsbild som man kan använda. Och det är också någonting som kan användas för att tydliggöra den kommunikation man har med föräldrar. Förslag nummer två handlar om att säkerställa att alla får den där första bra starten i skolan, som ju faktiskt är en färdighetsträning. Färdighetsträningen att kunna läsa och skriva, och som för vissa sker helt spontant och för andra kräver en mycket tydlig och uttalad instruktion för att man ska klara av det. Förmågan att läsa och skriva är grunden för att kunna lyckas i skolan. Man ska komma ihåg att läsa och skriva på ett bra sätt också utvecklar det vi kallar för det abstrakta tänkandet. Förmågan att förstå koncept och sådana saker. Därför är detta helt centralt. Och det är alltså viktigt att säga, SBU kom nyss med sin dyslexiutredning, alltså Statens beredning för utvärdering av metodik, och där man visade, eller där man påtalade väldigt tydligt att det här med de tidiga automaticitetsmomenten, träningen av den tidiga automaticiteten i ordavkodning och sådana saker, är väldigt viktigt för att senare bygga ett rikt språk. Och det är också viktigt för skolledningen att kunna få ett formellt kvitto på att läs- och skrivundervisningen har fungerat i klassen tidigt, så att man kan fånga upp de klasser där det inte har fungerat, så att man kan fånga upp de elever där det inte har fungerat. Förslaget nummer tre är då att tidigare lägga introduktionen av betyg från klass 6 ner till klass 4 och att göra det om, vad är det, 16 tror jag det vi sa, va? Idag finns betyg i klass 6. Och det betyder att egentligen är det samma lärare som nu vet hur man gör när man sätter betyg i klass 6 som nu får i uppgift att också betygsätta i klasserna före det.
Vi får då ett betygssystem som blir mer och en introduktion av betyg som kommer närmare OECD-standarden, även om vi i viss mån ligger senare än medeltalet. Betyg påverkar bedömningskulturen. Man får ett tydligare mål att sträva emot. Och man får en bättre kommunikation mellan skola, elever och föräldrar. Och man kan också utvärdera lite grann hur det går för klassen som helhet. Effekten av tidigare betyg fokuserar skolans process på vad som ska uppnås. Och man blir tvungen som lärare att förtydliga sin egen bild av vad är det egentligen som ska uppnås. Samtidigt kan man då säga att det tidigare instrumentet, det vill säga individuella utvecklingsplaner, det kan då avskaffas i de här stadierna samtidigt. Skolreformer ska ha stöd i forskning eller beprövad erfarenhet, och det är inte alltid samma sak. Man kan säga det att det finns ett mycket starkt vetenskapligt stöd för att bedömningskulturens kvalitet och lärarskickligheten, de två faktorerna, det är de två viktigaste faktorerna för en skolas framgång. Att veta om en lärare är skicklig gör man ju både genom att, så att säga, tala med läraren, men också genom att se vilka resultat man åstadkommer. Att konkretisera utbildningens resultat med den här typen av system, det stärker möjligheterna för ett bra samtal mellan lärare och skolledning. Det finns ett mycket starkt vetenskapligt stöd för att den tidiga språkutvecklingen, inklusive läs- och skrivinlärning, har en avgörande betydelse för elevens framgång. Vi har egna data, men det finns också andra data som visar att om man mäter läsförmågan, säg tredje, fjärde klass, så kommer det ha en stark förutsägelse för om man kommer lyckas i nian att få fullständigt betyg. Det finns ett stöd för betygens roll för att motivera många elever. Det vill säga, och där kan man då dessutom säga att det vi ser i PISA- mätningarna, det är ju ett fall i resultat rakt över. Både bland de bästa, de som ligger i mitten och de som ligger i den nedre halvan. Och betygens roll för motivation är ju framförallt på mittdelen och ovandelen. Och där, det betyder med andra ord att läraren kan få mera tid för de som verkligen behöver stöd. Och det finns alltså anledning också bara att understryka när vi nu lägger förslaget om införande betyg att betyg ensamma är naturligtvis ingen egen lösning. Betyg är en del av det som är den samlade bedömningskulturen i skolan som vi då lägger förslag för att förstärka. Idén är att vi måste bryta den trenden i den kurvan som jag visade när jag började den här dragningen. Tack. Tack Martin, och regeringen tackar naturligtvis Martin Ingvar för utredningsarbetet. Sverige ligger på 38:e plats i PISA-undersökningen som kom i december. Mätningen var 2 år gammal. Vi måste lyfta resultaten i den svenska skolan. I den relativt betygsfria grundskola som Sverige har haft de sista 30 åren så har resultaten sjunkit närmast oavbrutet. Det är min uppfattning att bristen på resultatfokus i skolan och det som Martin Ingvar kallar för bedömningskultur, ett fokus på resultaten, vad man uppnår, det är en delförklaring till att resultaten sjunker i den svenska skolan. Det finns många fler som handlar om läraryrkets status och så vidare, men detta är en delförklaring. I stort sett hela världen börjar med betyg tidigare än vad Sverige gör. När vi började i årskurs 8 så var vi det absolut senaste landet med betyg. När vi nu har flyttat ner det till årskurs 6 så är vi en 3-4 stycken som börjar där. Men resten av världens 200 länder börjar tidigare. De allra flesta ger betyg från första klass. Och några länder i Europa ger från typ årskurs 4 och sånt där. Så att vårt grannland Finland, som ju är väldigt jämförbart med oss i många avseenden, ger från 3:an, 4:an i nästan alla skolor. Länder som ligger högt i PISA börjar med betyg väldigt tidigt. Mycket tidigare än Sverige. Det är, och det var det som Martin Ingvar sa,
man uttrycker det med andra ord, det är arbetarklassens barn som är de stora förlorarna i en skola utan tydliga kunskapskrav. De elever som har föräldrar som har akademisk utbildning, som tycker utbildning och studier är viktiga, de kommer att ställa, ofta ställer de höga och tydliga krav på sina barn hemma att läxor ska läsas, prov ska skrivas, allt, skolarbete ska skötas bra och man ska anstränga sig. Men det är tyvärr så att det är en lång rad föräldrar, det är en lång rad hem där barnen inte upplever den liksom pushningen och trycket från föräldrarna. Då måste skolan vara tydlig med att det finns kunskapskrav. Inte bara krav utan också stöd och hjälp. Men man hjälper ingen genom att vara kravlös. Enligt regeringens uppfattning, och det är precis det som kommer fram i utredningen, så finns det 4 avgörande skäl för betyg. Om man nu funderar på om det är bra med betyg eller inte. 4 skäl för betyg. För det första så ger det en mycket tydligare information till föräldrar om, och eleven själv naturligtvis, men också till föräldrarna om hur eleven ligger till i studierna. För det andra så hjälper tydliga utvärderingsinstrument som betyg till att identifiera de elever som behöver extra stöd och extra hjälp genom att man ser den här eleven har ännu inte nått målen, så är det uppenbart att eleven behöver extra stöd, men det kräver ju att den bedömningen görs. För det tredje så har betyg för de allra flesta elever också en motiverande effekt, det vill säga att när det finns betyg och alla som har egna barn eller tonåringar i skolan tror jag har den här erfarenheten, de flesta i alla fall, att när någonting är betygsatt så blir det mer på allvar för eleverna. De anstränger sig mer i studierna och det är naturligtvis någonting vi eftersträvar. Och för det fjärde så skapar det som Martin Ingvar säger, man stärker bedömningskulturen, det vill säga det blir ett ökat fokus på resultat. Det gäller nästan all verksamhet vi ägnar oss åt som människor, att man bör ju alltid ha koll på resultaten, för det är ju när man har det som man också börjar fundera på hur ska vi höja och utveckla resultaten, och det gäller en lång rad verksamheter. Vad är det för resultat vi uppnår? Så att alla de 4 argumenten talar för detta. Regeringens uppfattning är att vi ska gå vidare med de förslag och slutsatser, samtliga de förslag och slutsatser som Martin Ingvar här lägger fram. Det handlar då också om obligatoriska bedömningsstöd för läsning och skrivning i vår första läsning i grundskolan. När jag var skolborgarråd i Stockholm för drygt 10 år sedan så införde jag där i Stockholm då något vi kallade för LUS-schema. Det var läsutvecklingsschema. Det var läsforskaren Bo Sundblad som har tagit fram ett sånt här bedömningsstöd som hjälper lärarna att hela tiden från första dagen egentligen bedöma elevernas utveckling i läsning för att hålla koll på hur långt de har kommit. Det är ett exempel på ett sånt bedömningsstöd. Och jag vet att många föräldrar och elever känner till begreppet, för det har använts i väldigt många skolor. Så att det finns också andra typer av bedömningsstöd. Men alltså det är det vi menar med begreppet bedömningsstöd. Man ska börja använda det omedelbart från första klass. För det andra så föreslår Martin Ingvar ett kunskapsmål för läsning i årskurs 1 i läroplanen. Det finns ju inte idag. Det finns ett kunskapskrav för årskurs 3 i alla ämnen. Men att ha ett särskilt mål för läsning i årskurs 1, det tycker vi också är en bra idé. Eleverna bör ha lärt sig läsa när man lämnar ettan. Och man ska i varje fall veta då vilka har inte nått det målet, så att man med automatik sätter in stöd för dem som behöver det. Inriktningen i förslaget är ju att, precis som Martin Ingvar sa, att betyg från 4 skulle kunna införas från och med läsåret 2016-2017. Det betyder i praktiken att betygen, eftersom förslaget är, och vi håller med om det, att det räcker att man sätter betyg en gång per läsår i 4 och 5. I högstadiet sätter man ju en gång per termin, men här är det en gång per läsår. Då blir det ju praktiken så att första betygen skulle sättas i juni 2017, ja, vårterminens slut 2017 blir det, men det är läsåret 2016-2017. I och med det så bör man också avskaffa, precis som utredningen föreslår, att kravet på att skriva skriftliga individuella utvecklingsplaner i de här årskurserna 4 och 5 kan ju då tas bort. Det har ju funnits nu därför det inte har funnits betyg, men tar man bort det.
Och det betyder att sammantaget, så den som nu oroar sig, och det gör jag, för lärarna, att lärarna har för många arbetsuppgifter, ska då veta att när man tar bort IUP och sätter betyg, så blir det själva verket en minskad arbetsbörda för lärarna. Dessutom så vill vi ju utöver detta, som vi har sagt tidigare, under de kommande åren övergå till central nationell rättning av de nationella proven. Och det är också en mycket stor börda, arbetsbörda, som då lyfts av lärarna. Så sammantaget, så minst, även om just betyg är en ny arbetsuppgift, så minskar vi ändå sammantaget arbetsbördan för lärarna. Sen kommer jag att, om någon kallar att betyg är onödig administration, så kommer jag vända mig mot det. Betyg är en helt nödvändig del av skolarbetet. Det är, men vi ska ändå ge akt på att lärarnas många arbetsuppgifter, så vi tar bort andra arbetsuppgifter samtidigt. Och ytterligare ett förslag här är ju att, som vi också gillar, det är att betyget F, det är alltså det som, ja, det som kallas för underkänt på högstadiet. Man har inte nått målen. På mellanstadiet så ska vi istället använda begreppet, istället för underkänt så ska vi använda begreppet att eleven ännu inte har nått målen. Och det är ju ett sätt att understryka att betygen är en del i en formativ bedömning. Man har gott om tid på sig att fortsätta nå målen, men man har ännu inte nått målen. Det är det betyget F ska stå för på mellanstadiet. Är detta så, någon frågade, om det nu är så bra med betyg, varför går man inte ner ännu längre i åldrarna? Och då ska jag säga att när vi gjorde läroplaner och lärarutbildning 2011, så anpassade vi då läroplanerna och lärarutbildningen för att flytta ner betygen till årskurs 4. Det är ju om ni tänker efter, så är det ju samma mellanstadielärare som sätter betyg i sexan som skulle komma och sätta det i fyran. Det är samma lärare. De kommer 2017 att ha en vana att sätta betyg. De har utbildning att sätta betyg. De är vana vid detta. Skulle vi däremot flytta ner betygen till lågstadiet, så måste vi omutbilda hela den svenska lågstadielärarkåren. Det är ett väldigt stort projekt. Det andra är ju att läroplanen är också anpassad för... Läroplanen för mellanstadiet är avpassad för att det ska finns betyg där i sexan, och det är samma läroplan som då tillämpas i fyran och femman. Vi skulle behöva skriva om hela den svenska läroplanen om vi skulle gå ner till lågstadiet. Så det är två väldigt viktiga skäl för att stanna vid årskurs 4. Det är att det är en ganska, ja, när man gör förändringen i skolväsendet, så det är en viktig förändring, men den är inte speciellt svår att göra, utan systemen är anpassade för detta.